Jesus, för att vi den här förmiddagen får samlas tillsammans. Tackar dig för de här sångerna som vi tänker kan få bära oss igenom hela livet. Tackar dig för sånger som kommer när smärtan är stor och sången som också får komma när glädjen är stor, Herre. Vi ber att du ska tala till oss i den här stunden, att du ska tala till oss genom de här sångerna. I Jesu namn. Du har alltid varit god, så
Jesus, vi börjar den här dagen med att blicka mot dig. Vi tackar dig för allt gott du har gett oss. Allt det goda i livet som är gåvor ifrån dig. Vi tackar dig för din nåd och för din kärlek. Du ser, Gud, allt som ligger på våra hjärtan. Människor och situationer som vi lyfter upp inför dig. Där vi ber om ett ingripande ifrån dig. Vi vill också den här söndagen, Gud, be för alla de relationer som vi finns i. Gud, du ser de människor som lever i brustna relationer. Jag ber om ett helande in i de situationerna. Gud, du ser de människor som längtar efter nya relationer, djupare relationer på olika sätt. Tack för att du är med dem. Du ser den som längtar efter en nära vän. Gud, jag ber att du ska sända vänskap i den människans liv. Du ser den som kämpar i sitt äktenskap. Gud, var med där. Kom med helande, kom med kraft. Och Gud, du ser den som har trassliga familjerelationer. Jag ber om helande och om ljus in i de familjerna, Gud. Lyfter upp alla de här relationerna och situationerna inför dig. Vi vet att du hör oss när vi ber. Och vi påminner oss om dig idag, Gud. I Jesu namn. Amen. Varmt välkommen att fira gudstjänst med oss i Philadelphia-församlingen i Stockholm idag. Jag
älskar att få börja dagen på det här sättet. Att få lovsjunga och be tillsammans. Och alldeles strax så ska vi få också lyssna till en predikan ifrån Niklas Pienzo. Och idag ställer sig Niklas frågan, får alla en andra chans? Som vanligt så är du varmt välkommen att skriva i chatten vart du befinner dig. Det är alltid lika roligt att veta att vi är många som firar gudstjänst tillsammans. Nu ska jag få samtala lite med Lena Tellebo. Välkommen in här, Lena. Eller in, fram, ut. Alltid lika roligt att få prata med dig, Lena. Senaste året så har vi haft en samtals- och förbönslinje igång i vår församling. Ja. Kan inte du berätta, om man vill ringa till den, vad kan man prata om då? Ja, men då handlar det om livet. Det som är ditt liv. Du kan prata precis om det som är ditt liv. Något som tynger, något som gläder dig, någon fråga du har, någon som du vill ska be för dig. Egentligen är det precis vad som helst. Mm. Vi kommer ju ha igång den här samtalslinjen hela sommaren. Mm. Men när kan man ringa? Vi har sagt så här att under sommaren så kan man ringa måndag till fredag mellan klockan 1 och 3. Alltså 13-15, måndag till fredag. Då vet du att varje dag så finns det någon möjlighet att nå de här kloka människorna, skulle jag vilja säga, som är beredda att ta emot de här samtalen. Och till sist då, vilket telefonnummer är det egentligen? Ja, jag måste bara få säga igen. Det här är alltså människor som kommer att lyssna till dig. Men det man främst vill göra, det är att lyfta in en dimension till. Och det är att be för dig och den situation du har. Och vill du komma i kontakt så ring 08-457-0901. Du kan hitta det numret på vår hemsida också. Och du är välkommen att höra av dig med dina bönämnen, ditt liv och dina tankar. Tack så mycket, Lena. Missa inte den här chansen. Ta verkligen vara på den. Samtals- och förbundslinjen är ju en av alla de grejer som vi gör i vår kyrka. Vi tar inte paus nu i sommar, utan vi håller igång med verksamhet för barn och ungdomar, för seniorer. Vi har gudstjänster, vi har samlingar på lite olika sätt. Och allt det där hittar du ju information om på vår hemsida. Men vi vill också uppmuntra dig som är med i vår församling att vara med och bära det här rent ekonomiskt. Så vi ska ha en insamling nu. En insamling där alla pengar går till församlingens verksamhet och arbete. Både här i Stockholm, utöver vårt land och också utöver hela våran värld. Du kan swisha din gåva, du kan sätta in den på vårt bankgiro och du ser de numren här i bild. Och sen vill vi som alltid påminna dig att som finns med i en annan lokal församling, var med och ge till din församlingsverksamhet. Och under tiden som du swishar eller ger din gåva på annat sätt så sjunger vi en sång tillsammans. Det går en väg mot framtiden, det hörs en sång från himmelen. Där går ett folk från nöd och strid, från lidande till evig frid. Det går ett folk oändligt stort. Frälsningen.
Under några av de här sommarsöndagarna så vill jag ta med dig till Markus texter. Vi predikade över Markus i våras, men det blev några texter kvar. Jag tänker, nu under sommaren passar jag på. Så du får helt enkelt följa med mig på lite egen bibelläsning genom Markus. Och det här är den andra Markus-texten under sommaren som jag ska ta med dig till, ifrån kapitel 14. Och jag läser vers 46 och framåt. Så här står det. Då grep de Jesus och höll fast honom. Men en av dem som stod där drog sitt svärd, slog till mot översteprästens tjänare och högg av honom örat. Då sa Jesus till dem, som mot en rövare har ni gått ut med svärd och påkar för att fängsla mig. Var dag har jag varit med er i templet och undervisat utan att ni har gripit mig. Men skriftens ord skulle gå i uppfyllelse. Alla övergav honom och flydde. En ung man som bara hade ett linneskynke på sig ville följa med Jesus. Honom tog de fast. Men han lämnade skynket kvar och sprang sin väg naken. Det är bara Markus som berättar om den här ynglingen i linneskynket som i Getsemane trädgård lämnar allt och flyr naken. Det är den ynglingen som jag ändå vill säga någonting om idag. Får alla en andra chans? Det är egentligen den bakomliggande frågan när jag läser om den här ynglingen. Jag hoppas du kan följa med. Har du någon gång varit med om att du har sagt att du ska ställa upp på något, du ska genomföra någonting, och så precis innan det är dags så känner du att modet brister? Du klarar inte. Jag har en sån där upplevelse själv från min gymnasietid. Jag hade blivit kristen. Vi hade bildat en kristen skolgrupp. Och på skolan hade vi gjort en stor hjälpinsamling till Polen. Som när jag gick i gymnasiet fortfarande var en del av Warszawapakten och kommunistblocket. Och så skulle vi samla hela skolan och berätta vad som hade hänt. Och jag hade sagt, jag talar. Men precis innan det blir dags så inser jag fixar inte det här. Jag kommer aldrig att kunna stå inför hela skolan och säga någonting. Ögonblicken innan jag skulle upp på estraden så bara svek jag. Det där är en hemsk upplevelse. Och om det dessutom hänger ihop med den tro eller övertygelse du har och du tänker, det här vill jag göra, och sen går det inte. Det sätter sig. Man glömmer aldrig. Det verkar som att det är något liknande med den här ynglingen. Han har bestämt sig för att slå följe med Jesus, men i Getsemane trädgård, när motståndet tätnar och trycket på Jesus och hans lärjungar blir för hårt, då sviker hans mod. Han lämnar allt bakom sig och flyr. Den här berättelsen är full av referenser. Jag ska ge dig två. Det första man noterar när man läser om den här ynglingen är att han en sen natt i Jerusalem, 800 meter över havet, det är kallt, det är påsktid, dyker upp insvept i en sindona, kallas det för på grekiska. Jag hittar inget bättre. Det är som, han har bara ett linnelakan på sig. Kanske är det en dräkt, kanske är han bara insvept i någon sorts lakansväv. Vem går ut så mitt i natten i Jerusalem vid påsktid? Det är ju kallt. Alla andra har ju mantlar och långa klädnader på sig. Men den här unga mannen, han har bara en vit linneklädnad. Och under den är han helt naken. Han har en sindona, så står det i grekiskan, på sig.
Det finns en referens till den där vita klädnaden som vi kanske inte gör direkt, men jag vill ändå göra den här och nu. Det där påminner ju om det man satte på dopkandidaterna när de kom upp ur dopet. De första kristna, de döptes genom att gå ner helt nakna i dopgraven, och då inser ni, det hände inte på den offentliga gudstjänsten. Det var en alldeles särskild gudstjänst. Och när de kommer upp ur dopgraven, då sätter man på dem en vit linneklädnad. Så min första referens är ju att det man skulle kunna läsa in i den här berättelsen är att den här ynglingen som vi inte har ett namn på, han som vill följa Jesus men när trycket blir för hårt lämnar linneklädnaden bakom sig och flyr. Den första referensen vi kan läsa in är att den där linneklädnaden, det är hans dopidentitet. Det var ju det han klädde sig i när han döptes till Kristus. Men när trycket ökar, då är han beredd att överge också det han har tagit emot i dopet. Och han flyr naken. Den andra referensen, den är ju kopplad till Gamla testamentet. Du som har läst berättelsen om Adam och Eva i trädgården, när syndafallet har inträffat, jag tror att du kan ana, här finns det någonting som kopplar. När Adam och Eva har brutit Guds bud och Gud kommer vandrande i trädgården för att umgås med människorna han har skapat, då står det att de gömmer sig för Gud. Varför då? De är nakna. Alltså, vad ligger i den här berättelsen? Det är bara i Markus evangelium du läser om den här ynglingen. Bara Markus berättar. Ja, men det skulle kunna vara så att i det här finns en signal som många av de första kristna snabbt kunde identifiera sig med. Genom dopet har jag iklätt mig en ny identitet. Men när förföljelsen kommer så händer det att mer än en av dem övergav den dopidentitet man hade fått och flydde iväg naken. Det Gud gör med Adam och Eva är att han klär på dem kläder. Och det finns så många texter i Nya testamentet som beskriver dopet som att Gud klär oss i nya kläder. Vi iklär oss Kristus. Så den symboliska läsningen av berättelsen om den här ynglingen som bara Markus delger oss är ju att det som händer i ett semane liksom blir en sinnebild för det många av oss i olika skeden i livet har varit ute för. När trycket på oss och på vår tro blir för hårt så står vi inte emot. Utan vi överger den dopidentitet vi har och flyr nakna. Men berättelsen om ynglingen slutar inte här i Getsemane. Den fortsätter här hos Markus. Låt mig ta med dig till kapitel 16. Jag läser från första versen och ett stycke framåt. Lyssna nu. När sabbaten var över köpte Maria från Magdala och Maria Jakobs mor och Salome välluktande krydder för att gå och smörja Jesus. Tidigt på morgonen efter sabbaten kom de till graven när solen gick upp. Och de sa till varandra: vem ska rulla undan stenen från graven åt oss? Men så fick de se att stenen var bortrullad. Den var mycket stor. De gick in i graven och såg en ung man i lång vit dräkt sitta där till höger. Och de blev förskräckta. Men han sa till dem: var inte förskräckta. Ni söker efter Jesus från Nazaret, han som blev korsfäst. Han har uppstått. Han är inte här. Se, här är platsen där han blev lagd. Markus berättar någonting lite annat än de andra evangelisterna säger. I de andra evangelierna så läser vi ju att det är en ängel som sitter i grafen och som säger att han inte är här, han är uppstånden. Men det Markus berättar
är ju att det är en yngling, samma grekiska ord, en ung man. Det sitter en ung man i graven. Och notera, vad har han på sig? Jo, nu har han igen en vit klädnad. Och den här gången så täcker den hela honom. Ända ifrån fötterna, hela vägen, ända upp. Och vad är det ynglingen gör nu när han sitter där i graven? Jo, han vittnar om uppståndelsen. Den första som berättar att Jesus har uppstått, att döden är besegrad, det är ynglingen. Nu får du följa med i min bibelläsning. När jag läser Markus så är det ofrånkomligt för mig att de här två berättelserna från Getsemane och från påskdagens morgon, att de sitter ihop. Det är en yngling i bägge berättelserna och det är en vit linneklädnad i bägge berättelserna. I Getsemane är det den unge mannen som inte håller måttet och som lämnar sin dopklädnad bakom sig och flyr. Men på påskdagens morgon så är samma yngling den som sitter i graven och nu har han en klädnad som täcker hela honom. Och det är han som vittnar om uppståndelsen. Vad läser jag in i den här berättelsen? Jo, jag läser in att man får en andra chans, en tredje chans och en gång till och en gång till. Vem av oss håller måttet när det verkligen gäller? Svaret, ingen. Betyder det att man är diskvalificerad? Betyder det att man då räknas ut? Mitt svar är nej. Vad är det Markus vill berätta? Jo, han berättar om den här ynglingen, jag ska snart komma till vem jag tror att det är, som inte håller hela vägen i Getsemane, men som på påskdagen är vittnet om uppståndelsen. Om det har gått sönder i ditt liv, om du i skarpt läge vek ner istället för att stå upp för din tro, så är det inte kört. Du kan fortfarande vara ett vittne för uppståndelsen. Så vem är då den här ynglingen som bara Markus berättar om? Ganska många säger att det förmodligen är Markus själv. Och det finns två alternativ. Det ena är att Markus faktiskt skriver in sig själv i berättelsen. Ni vet ungefär som renässansmålarna som målar motiv från passionshistorien eller Jesu liv. De brukade, inte alltid men rätt ofta, måla in sig själva. Det jag själv har tydligaste bild av, det är ju Rembrandts tavla som heter Korset reses. Där en av bödlarna bär Rembrandts drag. Det vill säga renässansmålarna ville liksom berätta evangeliet genom att sätta in sig själva i berättelsen. Det där var ingen okänd berättarmetod i antiken. Det hände att man skrev in sig i berättelsen, inte för att förvanska, utan för att göra poängen och visa betydelsen. Men det är ju fullt möjligt att Markus faktiskt var där och att det är honom och hans egen upplevelse det här handlar om. Vad säger det här om Markus? Ja, men låt mig ta med dig till Apostlärningarna kapitel 16. Där står det om Markus, den Markus vi tror skrev detta evangelium. Efter någon tid sa Paulus till Barnabas: låt oss resa ut igen och se hur det står till med bröderna i alla de städer där vi har förkunnat ordet om Herren. Barnabas ville att Johannes, som kallades Markus, också skulle följa med. Men Paulus hävdade att den som hade övergett dem i Pamfylien och inte stannat hos dem i deras arbete, den skulle de inte ha med sig. Det kom till ett så häftigt uppträdande att de skildes åt. Barnabas tog med sig Markus och seglade över till Cypern. Paulus däremot utsåg Silas till sin följeslagare. Och sedan bröderna överlämnat honom åt Herrens nåd
bröt han upp. Apostlagärningarna 15, vers 36 och framåt. Här berättas ju om Markus, den Markus vi tror författar evangeliet. Och vad är det Lukas berättar om Markus? Jo, han berättar att denne Markus som fanns med på första missionsresan inte höll måttet. Paulus säger, hur ska vi kunna ha den med oss som övergav oss? Kan du se parallellerna? Vad är det Markus berättar i sitt evangelium om ynglingen som är beredd att släppa den identitet han har fått av Kristus och fly iväg i all sin nakenhet? Jo, det han säger i sitt evangelium är, man får en andra chans. Samma yngling som har flytt naken sitter nämligen på påskdagen i graven, nu iklädd i en helvit fotsid klädnad som inte visar någon nakenhet och vittnar om Jesu uppståndelse. Läs den här berättelsen symboliskt. Mycket möjligt är det Markus själv det här handlar om. Vad är det han vill säga? Jo, han vill säga att även om du har vikt ner en gång, två gånger eller fler gånger, så är evangeliet till sin karaktär sån att du alltid får en chans till. Har du lämnat din dopidentitet bakom dig och flytt, låt Jesus klä dig igen. Och även om du inte höll måttet i skarpt läge, du är fortfarande välkommen att vara ett vittne till uppståndelsen. Får alla en andra chans? Min fasta övertygelse är om och om igen, ja. Detta är hela kärnan i evangeliet. Och berättelsen om den nakne ynglingen i ett semane trädgård som sen är vittnet vid graven säger för mig en och samma tydliga sak. Det är aldrig kört. Har du nekat din tro, har du flytt iväg naken, du är välkommen tillbaka. Låt Jesus klä dig igen. Bekräfta den identitet som är din genom dopet. Du är kallad att vittna om Jesu uppståndelse. Gud välsigna dig. Jag ska aldrig lämna dig, min kärlek till dig mattar sig, jag är hos dig. Du är alltid trygg i mig, låt inte rädslan hindra dig, mitt barn. Jag har kallat dig vid namn, så göm dig inte mer i skam, du är vacker. Förbli i mig som jag är, du är hos mig. Ensam kan du aldrig vara, för jag är med dig alla dagar, mitt barn. Så lämna ditt hjärtas oro.
är i mig, fullbordad i dig. Jag är den jag sagt jag är. För mörker och grav höll inte mig kvar. Jag är den jag sagt jag är. Så var modig och stark, jag har givit dig allt. Jag är den jag sagt jag är. Förlåten och fri, kom lev nu i mig. Jag är den jag sagt jag är. Så lämna ditt hjärtas oro nu här hos mig. Jag lämnar ditt hjärtas oro. För dig att ta ett nytt beslut eller ta ett steg i din tro. Och idag har vi fått lyssna till ett budskap om att Jesus ger alla en andra chans. Om du vänder dig till Jesus så står han där med öppna armar, en kärleksfull famn och tar emot dig. Kanske att du idag har funderat på om du ska för första gången vända ditt liv mot Jesus. Eller kanske har du tänkt när du lyssnar till Niklas att men jag vill låta döpa mig. Eller kanske något annat beslut kopplat till din tro. Vi vill jättegärna komma i kontakt med dig och hjälpa dig och leda dig vidare, samtala tillsammans med dig. För att komma i kontakt med oss så kan du gå in på hemsidan www.jatilljesus.se. Där finner du lite information om vår kyrka och kontaktuppgifter så att vi kan få fortsätta samtala med dig. Och jag skulle idag också vilja be tillsammans med dig. Tack Jesus för att du alltid ger oss en andra chans. Att vi får vända våra liv till dig idag, kanske för första gången, men kanske också ännu en gång vända oss till dig. Tack för att vår identitet djupast finns hos dig och i vårat dop, att vi tillhör dig, Jesus. Du ser den människa som idag har tagit ett nytt beslut. Var med den, var den nära och hjälp oss att kunna vandra vägen vidare tillsammans. Amen. Efter den här gudstjänsten så vill vi jättegärna fortsätta gemenskapen tillsammans med dig och med varandra. Därför har vi vårt digitala kyrkkaffe. Du kommer till det via länken till Zoom som du hittar i chatten och på vår hemsida. Där kan du få samtala med några andra som också har deltagit i den här gudstjänsten. Inför veckan så vill jag påminna dig om att du kan få vara en bro till tro för en annan människa. Genom att du ber för andra, bygger relationer och delar din tro i ord med dem. Öppna ditt hjärta och ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevara dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vände sitt ansikte till dig och giver dig av sin frid. I Faderns, Sonens och den helige Andens namn. Amen.